Ja, jag är på Arlanda med min sköna bäna Victoria. Mycket intressant det här. Jag tycker vi filmar lite också. Ja, nu snör vi på en riktigt seg rulltrappa. Vi är här med hela vår klass på studiebesök. Vi känner oss som dagisbarn. Ja, verkligen. Ja. Och det är mycket intressant. Och där finns arbetsgubbar. Pika-pall. Nu går vi in i en hiss som är en elevator. Oh shit. Oh my god. Nu ska vi ta kort där uppe. Alla kollar upp! Som sagt så är vi här och... Jävla dagisbarn, eller hur? Det här är hela vår klass. Det är bara 20 personer nu inne i en hiss. Det är asvarmt här inne. Verkligen, bara dagisbarn här. Vi har just varit på Arlanda. Ja, och då är vi här i Globen. Och vi ska gå lite rundtur här. Vi ska åka i den här stora långa saken. Över Globen. Här var en lärare och en Globen-guide. Okej. Nu är vi i den här runda glasstaken som far oss över hela Stockholm. Vi har lite nervösa kompisar här. Här har vi en som håller fast sig. Just nu så är vi i tunnelbanan. Vi är på väg till en skola, eller hur? Och ja, vi är på väg till en skola som vi ska ha lite besök i. Och sen ska vi på Arlanda och sen ska vi på Gotland. Okej, nu är vi här i Gamla stan. Och vi har just ätit och ska gå på Ghost Walk. Här är vi Marre. Ja, det är jättefint här. Jag har bara aldrig varit här, jag har bara åkt förbi här. En gång. Så jag och Marie är jättetrött så vi köpte en väldigt. Ja, tjena. Då är vi här i Vaxholm och ska åka och välja ut till Vaxholm. Eller till hotellet i Vaxholm. Ja. Så nu är vi tillbaka på vandrarhemmet. Klockan är 2:15. 2:20. Och jag är jättetrött. Vi hade bara två besök idag. Men vi var hemma hos Marres syrra och åt där och hade kul bara. Men nu ska det bli skönt att lägga sig. Ja. Nu är vi på en lunchbuffé-restaurang, fast i en toalett då. Och vi har just ätit mat. Och det här är vår sista dag. Det ska bli lite tråkigt att åka hem. Eller det ska bli tråkigt att åka hem. Men det ska ändå bli kul. Bara. Ja. Vi har just stannat för att äta lite pizza. Ja.
snart är hemma och då ska jag jobba.